Nu är det klart. Det nya postombudet i Hägersten ska ligga i brödbutiken Bonfem, mitt emot tunnelbanan i Aspudden. I oktober hoppas de kunna öppna och serva omkring 4000 hushåll i Hägersten. Mycket efterlängtat. Vart har du åkt nu för att hämta paket? Vi har fått gå till Midsommarkransen, till Coop på Midsommarkransen. Och det är ju en bit. Och man beställer en hel del varor på nätet nu för tiden. Mm.